Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Idag öppnar vi ingen mindre än Feel Uniques adventskalender. Det här har varit en tvärvinnare flera år i rad. Det här är en av de kalenderna som jag har öppnat själv längst i någonsin. Jag tror att det här är mitt femte år som jag har den här och varje år så är jag nöjd. Vissa år är den helt fantastisk och vissa år är den bara bra, men den är alltid bra. För den här är inte slutsåld än. Jag köpte den på förköpet för det var en av de första adventskalendrarna som jag köpte i år. Men nu har den äntligen kommit. Och jag hoppas att ni är lika taggade som mig. Om den här finns kvar när den här videon går live så kommer jag lämna en reklamlänk här nedanför. Jag kan säga dock, är ni sugna på den så var snabba för att den kommer att sälja slut fort liksom nu. Så fort folk börjar få dem och folk börjar se innehållet och så i den. Men så här ser den alltså ut, den är helt fantastiskt vacker i år. Det här är verkligen estetiskt en av de vackraste kalendrarna. Speciellt som Feel Unique har gjort den, alltså de är alltid så fina. Jag ska ställa den här, jag tror att jag ska scoopa lite. Och sen ställer jag den här mot min stackars stol. Och sen tänker jag att vi börjar öppna den här. Som sagt, använd mina reklamlänkar om ni ändå ska handla. Jag hoppas att ni tycker om den här videon. Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Jag har redan öppnat 45 typ ish kalendrar på min kanal och det kommer bara eskalera här från och med nu. Så jag hoppas att ni taggar i alla fall på den här lilla videon. Först ska jag ta en skål med mitt lilla vatten. För det har jag inte gjort någonting annat än att öppna adventskalendrar idag så. Man är lite sleten. Lucka nummer ett i Feel Uniques adventskalender är ifrån Emma Hardy, ser jag. Jag kommer stoppa in dem här igen för att jag tror jag ska ha den här kvar. Det här är Emma Hardys Moisture Boost Vitamin C Cream. Jag har testat lite från Emma Hardy, det är ett ganska dyrt brittiskt märke. Deras balm är fantastiskt, verkligen deras moringa balm cleansing, blablabla. Svinbra. Har inte haft så stor tur med deras krämer. Det är någonting i dem som min hud inte riktigt tycker om. Men väldigt väldigt kul, jag har testat den här innan men vitamin C är inte riktigt min grej. Så den får definitivt åka hem till någon annan, men ett jättekul grej. 20 ml är också ett riktigt bra prov. Den här kalendern är inte jättedyr, under 1000 kronor. Vilket är väldigt bra tycker jag. 9 hör jag på att öppna nu, jag vet inte vad det är med mig. Jag fick ett tips. Och det ska jag följa nu, att när jag har öppnat dem så vänder jag dem ut och in. Alltså så att man inte ser numret. Det ska jag göra. Lucka nummer 2. Nej. Oh! Woohoo! Vi har fått ifrån Charlotte Tilbury och vi har fått deras Magic Serum Crystal Elixir. Och det här är på 8 ml. Inte jättestort men det är Charlotte Tilbury. Åh, vad vacker. Oj, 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 oj. Alltså jag älskar lyxiga märken, hur mycket jag än älskar att testa budget och alltså allt möjligt så älskar jag lyxen av ett lyxigt märke. Och Charlotte Tilbury är, I'm on it. Från Feel Unique så har jag också beställt Charlotte Tilburys adventskalender. Den finns fortfarande i lager sist jag tittade. Så om ni går via länken för den här kalendern så kan ni även köpa Charlotte Tilbury om ni vill det. Den kommer på kanalen någon gång nästa vecka då, eftersom jag åker till Kiruna nu. Så även om den hinner komma så hinner inte jag öppna den. Men det är i alla fall Magic Serum och jag är så taggad. Det här ska vara ett lystergivande och väldigt återfuktande serum. Åh, I'm gonna keep that. Lucka nummer 3. Åh, jag är så löjligt taggad. I lucka nummer 3 så är det ett shampoo ifrån Fekai. Fekai, det är i alla fall Brilliant Gloss Shampoo Moisturizing High Shine, mycket hydration. Plomberad, luktar inte någonting, så jag kan inte säga vad den luktar. Men vegan och silikonfri står det. Spännande. Spännande, spännande. Låt oss se vad fyran är då. Här borta. Oh, från Neom. Det här är deras Calming Hand Balm och det är lavender, jasmin och Brazilian Rosewood. Har testat ganska mycket från Neom, jag tycker det är ett trevligt märke. Man måste dock fixa essential oils för deras doftar väldigt mycket av naturliga sån här, alltså typ lavender, örter och så. Det gjorde även den här, men jag älskar hand balms. Så det blir roligt, den ska jag definitivt testa. Jag tycker också om balms framför handkräm för att jag har så himla torra händer. Så jag vill gärna ha lite extra hydration. Och det är 4, 5. Åh, från Rodial. Det här är faktiskt en av mina absoluta favorit sheet mask. Det här är deras Vitamin C Energizing Face Mask. Jag föll för den här pladask när jag fick hemskickat ifrån Look Fantastic någon gång förra året kanske. Eller var det tidigt i år kanske.
Rodeals hela vitamin C-serie. Det måste ha varit förra året, för jag har redan gjort slut på de produkterna. Hela boxen, det är inte ofta det händer. Älskar i alla fall vitamin C, och då fick vi två såna här sheet mask, absolut magiska. Kommer definitivt behålla för mig själv. Lucka nummer 6. Nej. De här vet ni att jag inte gillar. I lucka nummer 6 så är det en sån här deep sleep pillow spray. Det är inte min grej. Jag kan inte ligga och sniffa i kudden och du vet så här. Och vi har inte fått så jättemånga såna här i år, men vissa år, fy fan. Då tycker jag att vi får det här i varenda jävla kalender alltså. Det här är inte min grej. Fredrik tycker om det, men det är inte min grej. Uff, luktar så himla örtigt liksom. Jag vill inte dofta örtgård när jag går och lägger mig. Lucka nummer 7. Oh! We have a bunch. Vi har ifrån märket Sunday, så har vi fått deras microfiber velvet blender. Den är latexfri, vilket är jättebra om man är latexallergiker. Och den absorberar 70% less makeup. Less makeup than what? An ordinary sponge. Det här är i alla fall en microfiber velvet sponge, och det är en flawless airbrushed look. Kommer definitivt spara och testa. Jag har testat såna här innan, jag ska se ifall jag har någon här framför mig. Jag har de här ifrån gud vad heter det? Där de som började med de här, Juno och Co tror jag. Och ja, spännande. Det är i alla fall från märket Sunday. Det är inte ett märke, upp, inte ett märke som jag känner igen, men det gör mig inte mindre taggad. Lucka nummer 8. Där i har vi ifrån Saint-Tropez. Den här har jag testat. Det här är i alla fall Saint-Tropez Self Tan Purity, och det är en face mist som ger lite ganska mycket brun utan sol alltså. Så det är en brun utan sol i vätskeform som man bara. Och jag har testat den här, jag tycker den luktar helt fantastiskt. Och jag tycker att den funkar bra, men jag tycker också att det är väldigt lätt att det blir fläckigt. Men trevlig produkt ändå, jag tror att det är en sån här typ av produkt som många skulle tycka om att testa. Helt ok storlek ändå, det är en brun utan sol ändå, så. Helt ok. 9 har vi här i hörnet, vi ska se. Där har vi en full size tror jag. Det här är från Grown Alchemist, som är märket då. Nu ska vi se vad fan. Bara få in jävla så. Från märket Grown Alchemist så har vi fått en polishing facial exfoliant. Jag har fått så mycket exfoliering. Jag kommer vara så exfolierad hörni. Okej, det här är kanske inte en full size förresten. Men det var en schysst storlek ändå. Det här är i alla fall fan och snygg förpackning. Det är en sån här plåt typ tandkrämstub liksom, fantastiskt fin. 20 ml då. Den är en facial exfoliant med pink grapefruit glucoman extrakt. I don't know what that is. I speak not very good English. Men jättekul. Älskar exfolieringar. Det tror jag också att många gör. 9 var det. Vi ska gå vidare till lucka nummer 10 från Aveda, som också är ett ganska lux hudvårdsmärke, så har vi fått deras Smooth Infusion Style Prep Smoother. Men är det här till håret eller? Ja. Men är inte Aveda, jag kanske har helt fel nu. Det händer vet ni. Är inte Aveda ett nej. Förlåt, jag tänkte helt på något annat märke. Aveda är ju den hårinpackningen som jag tyckte så mycket om, som jag fick i typ 3 olika kalendrar förra året, som jag älskat, jag har gått igenom så många. Det är typ som en grön ishtub med en svart stor etikett på typ. Okej, det här är alltså en smoother för håret. Spännande. Man har alltså en liten klick i håret efter att man har tvättat håret. Spännande. Det var 10 eller? Ja, det måste det ha varit 11. Oh, so fancy. Ifrån Elemis, så vi har fått deras Pro Collagen Rose Cleansing Balm. Det här blir perfekt. Jag åker till Ullared. Jag åker ju till Kiruna imorgon. Och jag plockade precis ihop min necessär. Och då hade jag den enda storleken som jag hade något litet i. Det var kamomillsmöret från både köpen. Det var nästan slut. Så det här blir perfekt att komplettera med. Jag har den vanliga Elemis Pro Collagen Cleansing Balmet i mitt badrumsskåp. Men den är alldeles för stor. Den här doftar dock lite ros, which I like. Så den här var definitivt fylla med på en liten trip till the wild north. Supertrevligt, älskar Elemis, det här cleansing balmet är fantastiskt. Ni kommer definitivt att gilla det. Och även om ni inte gillar ros så kommer ni ändå kunna testa konsistensen tycker jag. Och köpa er den vanliga som inte har extra rosdoft. Lucka nummer 12. Ja, I don't like these. Jag har fått de här förut.
Det här är från Elizabeth Arden. Det här är deras ceramidkapslar. Dock har jag fått typ 4 stycken, så jag har ju typ en full size nu. Det är såna här små kapslar då med en daily serumdos, eller vad man ska säga, som, ja, med serum helt enkelt. Och det har ceramider i sig. Ja, det är i alla fall en daily youth restoring serum. Men de har inte gått så bra med min hud, så det är ingenting som jag kommer tycka om att gilla eller så. Men jag har fått typ 4 såna här, så jag ska definitivt, när jag säljer eller ger bort vad jag nu gör med grejerna, så kommer jag definitivt skicka det till samma person, så samma person kan testa en lite längre stund. Mm, det kommer jag. Var det 12? Ja, 13. Där har vi ett litet ljus. Det är i doften Fig Tree. Den här har jag fått i någonting annat också. Det här är i alla fall från märket Urban Apothecary, London, och det är Fig Tree. Den här är, precis den här har jag fått i någonting annat. Och precis den här gillar jag inte. Det luktar alldeles för mycket. Jag gillar i regel fig. Det finns en som heter Wild Fig från Rituals som jag älskar, avgudar. Men det här är alldeles för mycket skog alltså. I don't like it. Den får min vän Emma. Hon älskar parfym och doftljus. Allt doftljus och parfym som jag inte själv vill ha, det får hon. Om hon vill ha det. Annars får ni det. 14. Oh! We got a full size mascara from inget mindre än Essence. Det här är Essence Lash Princess, och det här är då den röda volume. Essence Lash Princess mascaror. Håll hårt nu i stolen som ni sitter på, eller soffan, eller kan, vilket som. Essence mascaror är marknadens bästa mascaror i den prisklassen. Nej. Ta med satan i alla prisklasser. De här lashmaskarorna, de finns i flera olika. Den som är grön, de här grejerna istället för de röda, så är den grön. Det är min absoluta favorit. Jag har egentligen 2 favoriter på mascaror. Och det är Lancoms mascaror och det är Essence mascaror. Allt annat kan slängas i väggen. De är så himla bra. Och jättekul att få en fullsize här. Det är ett tag sedan jag hade en fullsize mascara ifrån Essence. Eftersom jag öppnar så mycket boxar och... Ja, men jag får lite hemskickat och sådär, så jag köper inte så himla ofta längre en mascara. Utan jag använder och testar det som jag får hem eller så. Och det är länge sedan jag hade en mascara från Essence, men jag älskar de här. De är så himla bra, jag är så glad. Den får definitivt i min spara hög. Åh. 14 var det, då är det dags för 15. Kalendern är OK hittills, jag är nöjd, men jag älskar den inte. Vi har fått en, vi har fått en mask ifrån märket Beauty Pro. Det är deras Thermotherapy Warming Gold Foil Mask med Hyaluronic Acid och Q10. Och jag ska säga det att den här märket som heter Beauty Pro, de har släppt en 12 dagars adventskalender med masker i. Och den har jag precis öppnat idag på morgonen. Men den kommer nog antagligen efter den här, men den kommer någon gång de närmaste dagarna. Tycker definitivt att ni ska titta på den videon, för den var inte pjåkig. Och det här är då från det märket. Den här fick vi inte i den kalendern, så det var ju kul att få någonting annat, men jag sparade typ alla slutmasker från den. Men det är alltså en self-warming intense hydration for fatigued skin, reduces the appearance of fine lines and wrinkles. That's what we love. Nej, jag satte inte den här åt rätt håll. Eller jag gjorde det. Den ska ju sitta åt fel håll, kom vi överens om. 16. NARS. We got some NARS. I love me some NARS. Det här är NARS High Pigment Long Wear Eyeliner. Vi har fått en svart eyeliner från NARS. Kunde vi inte ha fått någonting annat. Det är en gelbaserad kajalpenna i svart. Asnice, den är säkert fantastiskt bra. Men ett, jag använder svart så himla sällan. Och två, jag har typ på riktigt 50 svarta kajalpennor igång. Jag hade önskat någonting roligare från NARS, men ändå roligt. Jag ska inte vara en brat. Absolut roligt. 17. I 17 så har vi fått från Laura Mercier deras nya Hydrating Pure Canvas Primer. Och jag har fått en annan primer ifrån Laura Mercier i en annan kalender, jag säger inte vilken. Och det var deras smoothing, och den sparade jag, men jag är mycket taggad på den här. Det här är alltså den återfuktande som jag är mest taggad på. Den är silikonfri och den återfuktar med bland annat olivextrakt. Oj, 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 oj. We gonna keep that. Älskar att testa nya primers, speciellt återfuktande samma. 18. I 18 så har vi...
Åh, ja. En av mina absoluta favoritprodukter inom hudvård of all time. Det här är Purity's, eller det är Philosophy menar jag. Det är Philosophy's Purity Cleanser. Och den här är skitbra, ganska liten storlek, men den här är galet dryg. Den här borde jag också ta med mig till Kiruna. Det hade varit smidigare än min stora cleanser som jag tog med. Så jag kanske får stoppa i både Elemis och den här i min lilla necessär. Men alltså den här är så himla bra. Jag vet inte hur många sådana här jag gått igenom. Om ni har tittat mina empties i flera år, eller går tillbaka eller söker på kanalen, så hittar ni så många sådana här i mina empties. De är så himla bra. Så bra. I'm gonna keep that. Lucka nummer 19. Oh my god. I lucka nummer 19 så har vi en baby från Sol de Janeiro. Deras Coco Cabana Cream. Och det här är alltså deras vad ska man säga, det här är inte deras Bam Bam Cream som de vanligtvis brukar, alltså som är deras flagship grej, utan det här är då den blåa serien som är typ en oil in water cream, så att den är lite speciell i konsistensen, men tydligen väldigt populär. Jag har lite svårt för den här doften, jag föredrar originaldoften i så fall, lite bättre Bam Bam Cream doften. Den fick vi förra året i Feel Unique om inte jag missminner mig. Jättetrevlig i alla fall. Oj, jag ska sätta ner den så ni slipper att se den i bild. Ja, ni ser saker alltid i bild. Whoops. Det är 25 luckor i den här också, ja. För det är ju Feel Unique. För de är ju brittiskt. Men här är i alla fall lucka nummer 20. Det betyder att det är sjätte luckan kvar. Sex luckor kvar. Vi har fått en By Terry Balm the Rose. Det här är också en sån här grej. Vissa år tycker jag inte att vi får någonting annat än den här jäveln. Jag vet inte hur många jag hade ett tag, men det här är alltså ett läppbalsam som är jättepopulärt ifrån By Terry. Det är ingen favorit hos mig. Jag vet inte vad det är, men alltså jag fastnar inte för den. Nej, jag tycker inte att den är så bra, faktiskt. Men alla älskar den, så att kanske är den det. Det kanske bara inte funkar för mig. I don't know. 21. I 21 så har vi en... Från Tan Lux, så har vi, eller Tan Lux har vi fått The Face Illuminating Self Tan Drops. Den här ser skit nice ut. Kolla konsistensen. Ooh, I like it. Perhaps I'll keep that. 22. Ooh, ifrån Nuxe har vi fått någonting lite större. Deras Ultra Comforting Face Balm har vi fått. Och det här är en Discovery size, så den är inte riktigt full size, men den är inte heller ett deluxe size liksom. Men det är ett sånt här balm, så det kommer ju hålla för alltid. Det är väldigt dryga produkter. Älskar ju Nuxe som ett märke. Jag har beställt deras adventskalender faktiskt ifrån Look Fantastic. Det finns fortfarande kvar i lager. Det bara går via vilken Look Fantastic länk som ni vill. Den är länkad här nere bland annat alltid under varje video. I alla fall, jag har beställt den, men den har inte kommit än. Men jag gillar verkligen Nuxe adventskalender. Eller, det vet jag inte. Jag gillar verkligen Nuxe som ett märke. Och det här är deras intensiv behandling, typ. Eller vad man ska säga. Om man är ordentligt torr. Ultra concentrated. Much excited. 23. I lucka nummer 23. Den här har vi fått i full size i år, i någon kalender. Det här är Origins Clear Improvement Active Charcoal Mask. Och det är alltså en djuprengörande mask som rensar ur porerna ordentligt gött. Spännande. Origins är inte ett av mina absoluta favoritmärken tyvärr, men väldigt trevlig nonetheless. Många som tycker om den här tror jag, och många som skulle tycka om att testa den. 24. I lucka nummer 24 så har vi ett power serum ifrån Saturday Skin, som är ett prebiotics power serum bright potion. Aldrig hört talas om märket, ingenting. 10 ml på ett serum är ändå schysst. Det måste jag säga. Sen ska vi se vad som är i avslutande lucka nummer 25. Jo, vi har tre saker. Jag håller lite här nere så ni kanske inte ser allt på en gång. Jag tar ut dem. Jag älskar när de lägger flera saker i sista lådan. Okej, okay. Först och främst så har vi fått en eyebrush ifrån Zoeva. Och det här är Zoevas Lux Crease. Och det är en av mina absoluta favoritpenslar ifrån Zoeva. De gör fantastiska penslar, men det är en ganska liten blending brush. Den här fick vi också i, undrar om det var Feel Unique förra året eller om det var en annan. Absolut fantastisk pensel. Sedan har vi fått en Morphe Eyelid Primer.
Och ni kommer snart få veta varför det här hör ihop. Ni hör nu, ögonskuggsborste, ögonskuggsprimer. Och det sista då, det här är i alla fall en translucent shade. Har inte testat en ögonskuggsbas från Morphe, men jag ska definitivt testa. Det är väl jättekul, jag visste faktiskt inte att Feel Unique hade Morphe på sin sida. Men tydligen. Och sen det sista. Vi har fått en Huda Beauty. Det här gillar sidorna alltså. Det här är Ruby Obsessions, den här har vi fått i en annan adventskalender i år. Jag kan säga det att det här är fjärde tror jag Huda Beauty paletten som jag har fått hem i år i adventskalendrar. Så någon kommer bli väldigt lycklig, för jag har faktiskt redan den här. Jag är ganska säker på det. Men gud vad kul, sista luckan är fantastisk. Det här är ju en perfekt rolig kombo att få liksom leka loss på julafton. Eller i det här fallet då dagen efter julafton. Så himla roligt. Åh, vilken fin kalender. Jag är så glad. I bild någonstans nu så får ni se en sammanfattning på allting som är i kalendern. Men Feel Unique gör en inte besviken i år heller. Det började lite rocky. Det har varit lite rocky från och till. Det är inte jättemycket fullsize produkter, men det är bra valda produkter. Jag tycker att de sista luckorna verkligen kompenserar för det, och det är inte en jättedyr kalender. Så överlag en väldigt trevlig kalender tycker jag. Vad tycker ni? Så. Jag lämnar i alla fall en kommentar. Ja, det kan ni göra. Ni kan lämna en kommentar nedanför här, men framför allt så tycker jag att ni ska kika på reklamlänken om ni är sugna på att handla kalendern. Den är länkad här nedanför. Och alla de andra kalendrarna som jag pratade om tidigare går ju att finna via mina reklamlänkar längst ner. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Ha det så!